typ en timme i bil eller något. För loop en timme i bil. Så är det jävla färdigt. 6 minuter sen jag står kvar. Ja, men det räcker. Kan vi lägga in det där. Världens största YouTuber. 102 följare. Vete. Den ryms ju knappt. Jag är glad jag inte bor här själv. Det hade inte gått. Alltså det är helt sjukt. Jag har kört när den var dåligt, men det, man har ju som ingen referens, för det är aldrig någon som har gjort så här. Alltså öppna den åt mig. Här är vinnaren, vinnarlåten. Ja, just det. Det går ju lätt, det där är ingenting. Då är det lika bra, men jag trodde inte det var så här smalt.
Det är ju jävla att bara precis lastbilen rus. Man vill ju haka tag i den där kanten. Så far på blodbit. Så jag försöker att hålla mig från den. Men det blir ganska tajt. Det går nära. Men nu ligger jag på mycket med vingen. Så jag ska gissa att jag är utanför vägen med vingen. Men det må ju vara. Det är långt att backa om det kommer någon. Satan!